año de las chicas, estuve en el hockey, Det låter lovande. Jag tycker vi ger honom en varm applåd innan det är dags att testa lite innebandy. Om du ställer där, ska du få prova mot AIKs målvakt. Ishizaki. Bassi där och här kommer 2-0! Och då är det Stefanelli som är målskytt. Lagets ledande målskytt. 9:e fullträffen den här säsongen för argentinaren. If you made 9 goals in the football, I assume that you will put this one in the net as well. Break a leg. Okay, where are the applause? Go ahead.